Håkan Juholt har ju dominerat nyhetsflödet på den sista tiden eftersom han har tagit emot bidrag som han inte haft rätt till. Jag visste ingenting, säger Juholt, men det gjorde du visst, säger andra. Men vad säger ni? Kan han sitta kvar efter det som har skett? Vi börjar med blogg. Ja, nu vill inte jag vara för hård. Vi måste ändå komma ihåg att Håkan faktiskt har gjort, han har gjort en pudel. Mm. Vi måste bara ta reda på om han har betalt hundskatt för den. Om vi backar tejpen och ser på problemet. Den här stackaren alltså. Han har alltså fuskat till sig ett boende i Västertorp. Om jag förlåter. I Västertorp, folk! Kom igen, har han inte redan avtjänat sitt straff? Jag kan bara säga så här, David, du håller med mig. Han kan inte sitta kvar. Det är helt omöjligt. 160 000, vad är det? Ja, det är 10 000 Toblerone. Han ska fan avgå 10 000 gånger. 10 000 gånger. Nej, det. Om jag har förstått det här så är det så att resonemanget går alltså ut på att skattebetalarna anser att man då har betalat halva hans boende. Okej, fair enough. Låt oss då säga så här då. Nu får skattebetalarna tillbaka lite genom att bo hemma hos Juholt. Va? Vad säger man det? Ja. Titta. Nu sitter ni och applåderar och är lite kaxiga. Men då tycker jag vi gör upp ett rullande schema. Har du en penna att låna? Så då gör vi upp ett rullande schema. Vecka 44. Vem vill bo hemma hos honom i Västertorp? Ha sin tandborste liggande bredvid hans mustaschansningsrester och så vidare. Ha? Nej, nu åkte armarna ner. Nu är det ingen som vill gå vidare på den pucken. Nej. Men då tycker jag, jag tycker samtidigt att han får oförtjänt mycket kritik. Det är ett jäkla tjat om den här mustaschen. Han har mustasch. Det är väl inget fel på den mustaschen? Det är lite filmstjärne. Nej, då har ni sett för lite tysk porrfilm, kan jag tala om för er. Faktum är, när jag såg honom första gången, jag skämdes lite. Var känner jag igen honom någonstans? Det är inget fel på att låta sitt boende betalas av staten. Jag har ju själv gjort det. Mellan 2005 och 2007, efter detta råkade skjuta en bärplockare.